Jag hämtar ogräs. Är det ditt första arbete här i Sverige? Ja, första arbetet i Sverige. Hur känns det? Det är kul och jättebra. Otroligt. Daniel Wernström odlar ekologiska morötter på gården Skaftesgärde i Fågelsta. Genom projektet för jobb i Linköping har han fått tillgång till arbetskraft för att få bort ogräset i morotslanden. Det handlar om somaliska arbetare som befinner sig här i Sverige, har varit här en tid helt enkelt. Och via det här projektet så har jag väldigt smidigt kunnat fått ut de resurser jag behöver. För det är otroligt intensivt under ungefär 4 veckor. Har de jordbruksbakgrund? En del av dem har varit i kontakt med det tidigare, men långt ifrån alla. Men de har helt rätt inställning och har varit väldigt tillmötesgående mot mig. I projektet för jobb i Linköping finns grupper som har kort eller ingen utbildning alls. Samtidigt finns det många enkla jobb inom lantbruket och brist på arbetskraft. Vill du ha framgång i svenskt arbetsliv så måste du tänka på det här och det här och det här. Och då kommer det att gå bra, för de här människorna vill jobba. De vill inget heller än att komma ur det här liksom långvariga sysslolösheten. Man vill, man har kraft och energi och driv. Men man behöver lite hjälp för att förstå den svenska arbetsmarknaden och vad som förväntas. Och det är där som vi kommer in och liksom kan ge dem de verktygen som de behöver för att möta det, alltså det behov av arbetskraft som finns inom lantbruk.